Ja, vi ska köra en låt som är skriven av... vad heter han? Paul? Paul, ja. Holländer. Jag tänkte precis Paul också. Holländer. Det kommer att... ni får se upp där, för det kommer en övergång mitt i. För att det blir en annan stil på det här. Time of innocence,
I have a photograph. Preserve your memories. They're all that's left you. Som vanligt när man spelar in för internet så måste man fram och pilla på själva apparaten och titta.